I den här uppgiften så har vi en sluten strömställare här. Och Då går en ström från pluspolen genom här till minuspolen. Så då måste jag räkna ut hur stort det är spänningsfallet över den här komponenten. Och Jag kan också om jag vill räkna ut spänningsfallet över den där komponenten. Jag behöver bara räkna ut spänningsfallet över den ena, den andra, den får jag gratis, men jag behöver den inte för att lösa uppgiften. Så jag bestämmer mig om jag räknar ut spänningsfallet över den eller den. Men under tiden jag bestämmer mig så tar jag och ritar om den här kretsen. För jag måste hitta ersättningsresistansen här för att ta fram strömmen. För jag behöver strömmen genom kretsen för att kunna se spänningsfallet. Så vi får då att U är lika med R gånger I. Vi har omslag här, den är bra. Men vi ritar våran krets under tiden. Jag får den här. Nu blir den lite slarvigt ritad. Ni har ju linjaler så ni kan rita mycket, mycket bättre än vad jag någonsin kan göra här. 12 volt här. De här båda är seriekopplade. Så vi kan kalla det för R1. Och R1 är lika med 4,0 plus 2,0 lika med 6,0 ohm. 6,0 Och Då kan vi använda omslag för att räkna ut strömmen. Den är då U genom R. Så 12 genom 6,0 lika med 2,0. Och Strömriktningen den är från plus till minus. Så vi har strömriktning här. I lika med 2,0 Ampere. Där har vi ampere. Så där så skriver jag i. Och så skriver jag 2,0 ampere Så där. Sådär. Så det jag behöver göra här nu då. Det är att antingen ta fram spänningsfallet över den eller spänningsfallet över den. Och jag väljer i det här fallet att plocka fram spänningsfallet över den där komponenten. Så jag kallar den här då för U2. U2 det är ju då detsamma som R gånger I och resistansen den är 4,0 gånger strömmen som är 2,0. 4 gånger 2 det är 8,0 volt som spänning. Så här har vi lika med 8,0 volt i spänningsfall. Och nu kan jag räkna potentialen i A därför att här i den här punkten där är potentialen 0. Sen går jag mot strömmens riktning över det här batteriet. Då minskar potentialen med 12 volt. Så då har minus 12 volt. Minus 12 volt, minus 12 volt till dess jag kommer här. Sen går jag mot strömmens riktning här och då ökar potentialen med 8 volt. När jag går mot strömmens riktning över en komponent på det här sättet så ökar potentialen med spänningsfallet över komponenten. och Jag valde det här därför att just få diskutera det här om man går mot strömmen. Så Potentialen i A är då lika med Minus 12 plus 8,0. Det här blir minus 4,0 volt. Så svar. Potentialen i punkten A är minus 4,0 volt. Sådär.